Gillingebanan är Sveriges största trafikövningsplats och idag kör man endast med 100% eldrivna övningsbilar. Man ställer hårda krav på miljö och hållbarhet. Men hur viktigt är det? Ja, det är jätteviktigt för oss, för att vi har en hållbart sätt att jobba med våra saker, det är ju det som säkerställer att vi kommer att få göra det i framtiden. Och våra kunder letar väldigt ofta efter de mer hållbara alternativen när de söker till exempel utbildningar. Vilka är de stora fördelarna då med att köra 100% eldrivna fordon? Och hur har det påverkat ekonomin? Att kunden får en mycket körgladare bil som är tyst, bekväm, lätt att köra betyder jättemycket för kundupplevelsen. Och dessutom då att kunden får möjlighet att köra framtidens bil. Så det tycker jag är en jättestor fördel som man. Jag kan fylla på med saker, att den är tyst. Vi står mitt inne på området, vi står 15 meter ifrån där det pågår en körövning. Det enda som hörs är lite grann däcksljud som susar förbi. Tidigare hörde man ju då bensinmotorer som varvar upp och accelererar. Det gör vi inte längre. Det är tyst. Det är jätteskönt. Vi har en fjärdedel av driftskostnaderna och långt under hälften i reparationskostnader på de här bilarna jämfört med tidigare bensindrivna bilar som jag haft. Så att jag ser bara plus med att gått över till eldrift.